Simon Thern, du hade ju själv ett antal bra lägen idag faktiskt. Du var het. Ja, några chanser kom man till. Man kanske borde gjort något mål, framförallt det sista när jag ska skjuta högt. Men jag missade han som ställde sig på mållinjen. Men det känns i alla fall skönt att komma till lägen och sen förhoppningsvis snart så börjar bollarna rilla in. Ja, jag tyckte att det var ju en skillnad tycker jag på AIK-spel här om du tittar på andra halvlek jämfört med den första. Ja, absolut, håller jag med om. Jag tycker att vi blir lite för låga i första. Vi låter dem ha bollen lite för lätt utan att sätta någon egentligen press. Och så sista 10 i första tycker jag också när vi samlar ihop oss lite efter det blir ett skadeavbrott där vi trycker på lite bättre och sen så fortsätter vi med det andra och det känns ju som att det är närmare 3-0 än 1-1. Vad känner du nu inför de... Ja, det är ju bara 2 veckor kvar till allsvenska premiären. Hur mycket finns det mer att ge, tror du från er sida? Det tror jag det finns en hel del. Nu ska man aldrig klaga på underlag och så, men bollen går oerhört långsamt här och bollarna som vi har nu, de nya selektbollarna, de rullar inte och de flyter inte så bra, så att när vi kan få lite fart på riktigt gräs och inte sånt här sketet konstgräs så ska det nog kunna gå ännu fortare och snabbare. Hur har du kommit in, tycker du, i laget då? Nej, men vi har ju tagit det lite lugnt och fint och jobbat oss sakta in och nu tycker jag börjar hitta det mer och mer. Nu senast mot Häcken när vi tyvärr åkte ur, men jag kände att jag hittar min roll mer och mer och idag så känns det också giftigt. Man kommer till lite lägen och sådär och förhoppningsvis så snart så börjar bollarna också trilla in och man får göra lite poäng. Hur mycket längtar du till den allsvenska premiären där mot Häcken? Nej, det ska bli fantastiskt. Få lite revansch också och köra över dem. Ja, jag förstår det. Tack för att du tog dig tid och vänta en stund där nere. Nej, ingen fara. Lycka till framöver. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej. Hej.